Hej och god kväll och välkomna till Klasses julkalender. Ja, det var här jag slutade igår och jag tänkte jag börja här idag. Ni vet den här lådan full med telefonnummer. Och det är så att jag har fått in samtliga grundskoleelevers telefonnummer från hela Sverige. Och sen har vi gjort en slumpmässigt urval här. Så här ligger ett antal 10 000 sådana här. Och igår så kanske ni då märkte att jag ringde och pratade med en kille som heter Erik i Uppsala. Och han var 17 år så han går ju alltså inte i grundskolan. Men jag gjorde en liten miss där. Man blir lite så här, man blir lite darrig när man inte vet vem det är som är i andra änden här. Det är, men jag ska ta och göra så här. Och nu är det viktigt att den nu som svarar om det är någon utav er ska ta upp den här. Att ni svarar god julklasse, för då kommer ni få en julklapp. Om ni inte svarar god julklasse, då blir det ett sånt här julkalendermärke istället. Då ska vi se här. Ja, lite västra delen av Sverige då tror jag. Det blir spännande. God jul, Klasse. Sundström. God dag, fru Sundström. Ja, god dag. Det är Klasse Möllberg från Klasses julkalender här. Hur mår du? Ja, tack. Jag mår bra. Har du tvn på? Nej. Då tycker jag du ska gå och slå på TV2 då. Ja, skynda dig på nu. Ja, men min son tittar, vad då? Ja, gör det. Sitter han och tittar? Ja. Ja, men hämta honom för att prata med honom. Okej. Ja, bra. Jaha. Kom du, Sundström. Hej, Adam. Hej, vem är det? Det är Adam Sundström. Adam Sundström, hej, det är Klasse. Mm. Såg du när jag ringde? Ja. Ja, att du inte sprang och svara då? Ja, jag hann inte. Du hann inte, mamma var för snabb alltså. Mm. Hörru, var bor du någonstans? Norra Lundgatan 33 i Forshaga. I Forshaga, jaha. Var ligger Forshaga mera så här? Det ligger... Det låter... Ja, det ligger i Värmland. I Värmland, ja. Du, var, hur gammal är du? 10 år. 10 år, då går du alltså i vilken klass? 4:an, vad bra. Hörru du, var det mamma så du var på väg och skulle svara? Ja, jag förstod nästan det för att det kom ju så snabbt. Mamma var för snabb, hon kanske trodde det var moster Agda som ringde. Mm. Du, jag tycker du, jag ska skicka hem det här, den här julklappen till dig ändå. För att, om du vet du vad det här är, ska du få se. Det här är en ganska skojig sak om jag får in det. Det här är en grej som kallas för wobbler. Har du sett den sen någon gång? Nej. Nej, jag knappt jag heller. Nu ska vi se, då gör man så här, förstår du. Sen får man, ska vi se om jag klarar det här bara. Sen är det då en sån här kula som man ska försöka balansera runt så här. Och så ska man försöka få in det. Och det är inte så lätt där, så. Ah, du får testa själv hemma sen, Adam. Mm. Vad bra. Hörru du, då får du ha en god jul när den kommer sen. Ja. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej då. Ja, tack så bra. Hej då. Jaha, det var Adam det. Då ska vi se hur Nisse mår, om han har någonting för sig uppe. Ja. Nu kommer liten sonde. Det här blir en fin täckte. Jaha, jag undrar vad det kommer att bli för någonting, ja. Han är ju lite så här klurig, Nisse. Han sitter där uppe och skriver lite poesi ibland och lite låtar ibland. Man vet aldrig vad som kommer. Hur är det med rimmet nu, va? Är ni med? Här kommer dagens rim. Då ska vi se om ni kan komma underfund med vad det är i paketet här. Hoppas att du inte har något mot en liten mjukistyp blir direkt på foten. Vad kan det vara?
Hoppas att du inte har något mot en liten mjukistyp direkt på foten. Vad kan det vara för någonting, tror du? Vad kan det ligga här i? Ja. Ifall ni kommer på det här nu så ringer ni 0718 110 02. 0718 110 02. Jaha. Ska ropa på Nisse för att se om vi kan få luckan öppnad idag också. Du Nisse, kan det vara bussig att springa ut och öppna lucka 1? Ni vet var ettan ligger, va? Ska vi se vad Nisse ska göra. Han ska ta sig här uppifrån loftet, så tar han hissen ner. Så går han ut på grenen här. Och så ska han försöka leta rätt på den här pepparkaks, den jättestora pepparkaksbocken. Får vi se hur det går för det. Undrar om man... Då var det lucka nummer 1 då. Det var... Vad var det för lucka? Det var en julbock. Och här är den. Det var nära och blå. Och fin. Det här är ju ingen julbock. Det var middagen, Klas. Jag tar ringan. Jag har en telefon här. Och här var en. Det var fint. Det Klas. Det var inte en julbock du sa att jag skulle öppna. Men det här är ett hjärta, vet du. Jag ska gå längre ut. Är du tokig? Det är högt. Han menar väl inte att jag ska gå. Här var otäckt. Du får gå lite. Här var högt. Undrar ni, vad kan han vara den här julbocken då? Undrar var han har hängt den någonstans. Men det här var högt. Vad otäckt. Vad är han? Och där är han. Det var fint. Jag tänkte få längre ut för dem. Nästan. Kanske trillar ner. Ska jag se om jag kan få ordning på den här då. Kan vi inte ta den en gång tills jag får mig från början? Jag var ju på grenen här förut, va? Så vi tar för... Och sen tar lite svängar så här. Jag stampar in, ja. Ett par!
Ja, de är fina de här jammen uppe hos Nisse. Ja, musik. Musik och dans, det är ju någonting som verkligen hör till julen. Och jag hoppas nu att ni sjunger riktigt mycket i julen och dansar också. För det är ju sån här gammal kvarleva från 500 år tillbaka. Då samlades man ofta under hela året. Man träffades på stora middagar och gillen kallar man det för. Och då åt man väldigt mycket mat. Och för att få den här maten att sjunka så var man tvungen att röra på sig efter middagen. Och då utförde man såna här danslekar och man körde långdans och sånt. Och det är precis det vi sysslar ju mest med det vid midsommar och jul numera. Och ni kanske... Ja, ni kommer kanske ihåg... Den här kan det vara, kanske. Mm. Sju vackra flickor i en ring, sju vackra flickor i en ring. Det är en av de här gamla låtarna från långt, långt tillbaka. Och vad har vi mer? Vi har den här. Vill ni veta och vill ni förstå? Och de här, det var mest... texterna handlade mest om böndernas liv och arbete. Och sen var det lite kärlek och lite drömmar och sånt. Du vet, Skära, skära havre också en av de här gamla låtarna. Och Bro, bro, breja. Bro, bro, breja, stockar och stenar. Det minns ni, va? Det kan ni. Bra. Men en som vi, ni kanske... Jag kan nästan slå vad om att alla kommer att sjunga den här minst en gång innan julen är över. Den är i och för sig ganska ung, 100 år bara. Nu tändas 1000 juleljus på jorden. Den känner du till, va? Ja, nu är Nisse igång. Ja, det var det han satt och skrev på förut. Ska vi se vad han har hittat på idag. Han brukar skicka genom springen här i taket. Här. Så är det melodi. Ja, vill ni veta? Ja, det verkar vara någon dans. Man vet aldrig vad man får här. Du klassiska dansa, så stå upp är du snäll. Och bocka och nig nu till golvet. Skutta i luften och åk med karusell. Och sedan kan du hoppa groda. Hoppa på ett ben och spring runt stolen sen. Och oxdans nu, oxdans nu, det kan du ju. Och sätter sig ner i fåtöljen. Tack, Nils. Jag tycker ni prova och skriv egna små texter till befintliga julmelodier. Man kan hitta på massor med skoj, så kan ni få mormor och morfar och farmor och farfar dansar här också. Nu, jag ska tala om för er. Jag har kommit in säckvis med granpynt och det är så kul. Men jag har tagit i stort sett hela dagen här och försökt att leta ut någon. Och jag har fått fram två stycken här som jag tycker är väldigt fina. Den här ser ni, en massa glitter och sådana här knäckformar. Den här är inskickad av Adam Utberg i Göteborg. Jag tror jag hänger din. Där får du hänga. Så. Och här har vi en fin ängel. Det är gjord av inneslangen på en sån här toalettpappersrulle, tror jag. Så lite hår på grejer. Den här är inskickad av Linda Johansson i Örebro. Och jag tar och hänger din här, tror jag. Så. Och ni ska givetvis få en sån här fin mössa hemskickad. Ni vet, det finns öronlappar till och så också. Så där. Fina. Jaha, ja, då är det dags för grantoppen igen. Och idag tror jag ska välja 8:an, tror jag. Ska vi se. Det är spännande att se vad det blir för låt här. Nummer 8.
Och tänk om man skulle kunna få fira jul med Fantomen. Va? Det vore väl mysigt. Va? Jaha, jag undrar om det är någon ute idag. Kolla här, är det en pinne? Här, oj, telefon. Hallå? Hallå, hej! Hej. Vem är det? Kristina. Vänta lite, ögonblick. Kristina? Ja. Det lät som du är från Norrland. Var kommer du ifrån? Jämtland. Förlåt? Jämtland. Jämtland, jag hade hört att det var någon sån där liten Kristina, sa du. Du, var någonstans i Jämtland bor du? I Östersund. I Östersund? Du, det är en fin stad. Jag hoppas att vi får OS någon gång. Har ni mycket snö? Ja, fast det blåser och regnar så det är tö. Det är tö? Ja. Var det tö igår också? Nej. Det var det inte. Oj då. Ja, det var Anders igår, vet du. Du, vad var det i paketet då? Jultofflor. Tror du? Jultofflor, ja. Tror du? Ja. Ska vi titta om det är rätt? Mm. Spännande det här, va? Ja, titta vilka tofflor, va? Och tassar runt i nu in till jul, va? Det var fina. Du, de ska jag skicka hem till dig direkt här. Och det här gör då att du kan vara med i Memory-spelet. Vet du hur det går till? Ja. Bra. Då vet du att här bakom så finns det 5 par bilder. Ja. Mm. Och klarar du ett par, då får du en sån här mössa. Ja. 2 par får en klocka. 3 par, en sån här fleecetröja. Ja. Och 4 par, då har du pjäxor, glasögon och hjälm. Ja. Åker du skidor, Kristina? Ja, ibland. Ibland, ja. Du åker upp i backen på Frösön kanske? Nej, jag brukar åka i min stuga. Jaha, var det den någonstans? I Storhångna. Storhångna, där är fint. Där har jag varit några gånger. Ja. Du, om du sen klarar alla 5 paren så får du ett par såna här fina julskidor. Och stavar till också. Ja. Ska vi köra igång? Då tar jag och visar dig först de här, va? Ja. Är du med? Då kommer de här. Ja. Där. Nu vet du var de ligger, va? Ja. Ja. Det var lite andra figurer idag, så. Du, då drar jag ut den, sen ska du tala om för mig på vilket klockslag den andra i paret ligger. Ja. 45 sekunder får du på dig från nu. 6. Bravo! Ett par. 1. Du har 2 par, det är bra. Aj då. 5. Det är rätt, du har 3 par. Men 7. Ja, men det är galant. 11. Ja, men där har du Kristina, bravo. Vad duktig du var. Grattis, du har alltså vunnit alltihopa. Du har mössan, du har klockan, du har en fleecetröja,
pjäxor, glasögon, hjälm. Lovat att jag har på dig hjälmen nu. Ja. Det är bra. Och sen har du Klasses julskidor. Ett stort grattis. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha. Tack för att du var med. Hej då. Hej då. Åh, nu hör jag att Arne är på gång. Oj, oj, oj. Från och med idag så kommer jag ge er lite schyssta julbustips. Och jag tänkte börja med ett som handlar om er önskelista. Ta och kopiera upp önskelistan på en massa lappar. Så kan ni stoppa dem i fickan på morsan eller farsans kavaj eller någonting sånt där. Och, eller också stoppa in det i dagstidningen eller någon bok som de håller på att läsa. En annan bra grej är att stoppa in dem i kudden så här. Så när de lägger sig på kvällen så prasslar och då måste de ta ut och så hittar de önskelistan. En annan schysst grej, jo, rulla in dem i toarullen så här. Så när de går på muggen så kommer de rullar ut sådana här önskelistor bara. De kan absolut inte undgå det alltså. Jag kommer också ge lite tips om sådana här skyltbus. Det är viktigt att man sätter upp sådana här lite här och var. Så att morsan och farsan fattar vad det är frågan om nu när det lackar mot jul. Tjena! Hemlig Arne. Han kommer med fler bus framöver, jag lovar. Välkomna till Granens Nyheter. Vad är det egentligen som alla barn gillar mest av allt med julen? Den frågan ställde några elever vid Finnbackskolan i Lycksele till sina kompisar. Inte oväntat var det att öppna julklappar som blev det populäraste nöjet under julen. Vi ser här på själva bilden här. Hela 14 stycken av 20 tillfrågade tyckte det. Men sen var det jämnt skägg mellan att äta julmat och att klä granen, som fick bara 3 röster vardera. På frågan om det fanns någon som var dåligt med julen svarade några elever att julen var alldeles för kort. Kristofferskolan i Bromma i Stockholm har nyss haft sin årliga novemberfest. Under 2 dagar sålde eleverna och föräldrarna dockor, julprydnader, gamla böcker, ordnade kaféer och bjöd på underhållning. Allt för att få in pengar till skolan. Novemberfesten avslutades med ett ljuståg där eleverna i klass 6 bar runt sina fotbollsstora papperslyktor som de själva gjort som en del av matteundervisningen. Och därmed är det slut från Granens Nyheter. Nu är hissen igång och nu får jag besök, vad fint. Undrar vem det kan vara här. Kommer ingen? Nej, men kolla! Var det hit han skulle med pizzan? Ah, fint! Det var ju jättefint. Jaha, hörni. Då är det slut för idag. Tack för idag! Let's go.